Var är pappa då? Han har inte gjort något. Nej, men var är han någonstans? Han kanske kommer efter oss, förstår du? Mm. Är du rädd? Nej. Han ser inte ut som en som skulle döda någon. Inte den typen. Jag har träffat massor med mördare, ingen har varit den typen. Var ska vi ta vägen? Om vi kunde komma till far, vi kunde kunna bygga det här huset. Skadade du verkligen den där mannen? Tror du jag gjorde det? Varför berättar du aldrig något? De kommer! Vi hittar honom. Och henne. Vi hittar dem. Hello! Jag är så jävla rädd hela tiden.